Ja, det här med dödandet, det, jag tycker ju det är mer humant att gå och skjuta ett djur i skogen som har ett bra, fritt liv än att äta kött som kommer från masslakterier. För alternativ två är att de får leva lite till och sen så blir djuret svagt och kommer möta döden via svält eller att bli taget av ett annat djur. Så även om det känns omoraliskt för människor som inte håller på med jakt, så är det här egentligen ett väldigt så stressfritt liv för ett djur som det kan bli. För i alla andra former, om du så även jag föder själv upp nötdjur, så går det inte att komma ifrån att det kommer bli en viss stress på slutet när det är på väg till slakteriet. Jag heter Emilia Finé och jag kommer ifrån Malöga som ligger i Grums kommun i Värmland. Jag är 18 år och jag har haft jägarexamen sedan jag var 15 år. Och jag har jagat så länge jag kan minnas med min pappa. Början var ju att vi som kock ville veta grunden till var vårt kött kom ifrån. Så att vi blev ju jägare utav den anledningen att vi ville veta mer. Ja, varför är det så känsligt att döda i jakt jämfört med det andra sammanhang som inom slakt och så? Då tror jag det har att göra med att vi numera har alternativ. Vi behöver inte gå ut i skogen och jaga. Vi kan få tag i föda på ett annat sätt. Och det gör då att man kan tycka nu att man behöver inte gå ut i skogen och inkräkta på naturens område, enligt vissa. Men där är ju en inkonsistens då hos dem som tycker att det är okej att äta industriellt kött, men inte okej att äta jagat kött, vilket är ganska svårt att förstå. Så tillvida inte då jakten skulle innebära mer stress och lidande för djuren än den industriella framställningen. Men det är ju inte någonting som tyder på att det skulle vara så, utan snarare tvärtom. När jag är med i slaktbo så är jag med hela vägen och ser jag ju hur köttet hanteras och hur det går från att vara ett vilt till att hamna på min tallrik. Och det gör jag inte när jag köper kött på ICA. Det har jag inte fått vara med själv och sett att köttet har hanterats bra. Och det får jag göra när jag är med själv. Och jag tycker det är viktigt. När vi sköt änder en gång så tog jag med mig köksmästaren upp och plockade över 100 änder på en hel dag för hand. Tog ur dem, brände dem, paketerade dem snyggt i lådor och så åkte vi tillbaka till restaurangen. Och han är väldigt fåordig, den köksmästaren. Väldigt duktig och väldigt noggrann, så att det var väldigt snygga fåglar. Men när vi satt i bilen så sa han bara en sak. Han sa, fan ta den som steker över en enda fågel. Och det var precis den känslan man ville ju ge. Man har inte den respekten för den här fågeln i plast. Men däremot har du stått och gjort den här från hel fågel. Och verkligen tänkt till hur du ska behandla den här fågeln. Sen tar du hem den och sen ska du till dagarna servera en gäst. Då blir det här, det blir liksom nästan religion. Alltså är det någon som gör något fel med den här fågeln, då åker han ut liksom. Och det var ju den känslan jag fick och den var ju helt underbar. Och det gjorde jag ofta, att jag tog med mig kockar upp eller köksmästaren som fick vara med och stycka hela djuren som jag hade hängt. Vilket gjorde ju att det blev ju aldrig något svinn på restaurangen. För att allting togs om hand och man visste ju vilket jobb det var bakom varje hanterade djur. Så att det var ju, vi använde ju precis allting på hela djuret eller fågeln, var det nu än var. Så det var ju både inälver och allt kött och kokade fonder på det och vi gjorde korvar. Vi gjorde till och med, vi saltade och lufttorkade vissa bitar. Det var ju en tid som var magisk.
En jaktetik som anammas då av jägarkåren kan ju uppfattas som stötande för någon som inte gillar jakt initialt, av samma skäl som en veganrörelses etiska utgångspunkter kan betraktas som helt oacceptabla för en jägare. Jag har själv flera vänner som är vegetarianer och veganer. Och de blir glada för mig om jag har fått skjutit någonting. Eller vi ser på det så här, att jag accepterar dem för att de är vegetarianer och veganer, för att de inte äter kött. Och då accepterar de mig för att jag jagar. Och jag tycker väl att det är så det ska vara, för vi alla är olika. Det är ju ett val vi själva gör. Och jag tycker inte att man ska se ner på någon av den andra. När jag började jaga för 4 år sedan så blev jag nog mer indragen i det på grund av att jag hade en god vän som jagade och som försåg mig med vilt på krogen. Och så tänkte jag så här, men jag vill veta mer. Det här, liksom, här kommer det här hela djuret liksom, och, eller om det var uppstyrket, grovstyrket. Jag vill veta var det kommer ifrån, för att som restaurangägare och som kock så får man ju oftast kött i vackpåsar och det är filéer, eller på sin höjd så kanske det är lite ben kvar på det. Men man ser aldrig hela djuret. Så jag var väldigt intresserad och tänkte, men det vore roligt att vara med någon gång så här. Ja visst, ja, men det ska jag kolla på. Så där. Sen pratade vi lite mer om det där och till slut så sa han då, Sven-Åke Larsson som är en liten mentor inom jakt, att ja men... Du måste ta jägarcertifikat. Så, ja, visst, vadå? Ja, okej. Vad innebär det? Så, ja, men då, är du, då kan du ju vara med. Då får du lära dig om skogen, om djuren och alltihop. Och det var det som tilltalade mig. För jag har alltid varit ganska negativ mot det här dödandet. Jag är ju djurvän. Älskar djur, har haft djur här i mitt liv. Hundar har varit en stor del av hela mitt liv, alltså min barndom. Och ja, men jag ser de här rådjuren som är så gulliga och jag ser hararna och jag ser allt det här. Och man har en närhet till naturen som är väldigt fin. Och jag tänkte säga, man kan inte ställa mig någonstans bakom en sten och så sikta och ska jag skjuta de här djuren. Så att jag har alltid varit väldigt negativ till hur man gör det där. Men jag tog jägarcertifikatet och råpluggade, tog teorin och sen så sköt jag upp. Hade aldrig skjutit det här mitt liv. Kanske en gång liksom, på Grönan med luftpistol. Liksom. Och jag hade anlag för det där och tyckte att det var väldigt roligt. Men när jag hade tagit det så sa jag till mig själv och till Sven-Åke. Jag vill inte ha ett vapen. Jag är mot vapen. Ja, så men häng med på en jakt. Okej, jag följde med på min första råboxjakt. Och då fick jag låna ett vapen. Jag tänkte, ja, men jag kan väl göra det bara för formens skull. Liksom. Så jag blev utposterad, satt och väntade. Så hörde jag prasset bakom mig. Så kommer fram en spets. Efter 10 minuter in i jakten så hade jag fällt mitt första rådjur. Och känslan var... Det var väldigt speciellt för att det kom och jag plötsligt så det var bara någonting, något lugn kom över en. Jag var helt kolugn. Och jag var ju så väldigt rädd för att skada så att det var verkligen att man var tvungen att pricka rätt. Och det var helt stilla, det var lugnt, betade och så ett skott och så låg det ner. Och sen kom jaktledaren och sa, grattis. Det ligger, det är en bra skott, bla bla bla. Då kände jag efteråt, nej, vad har jag gjort liksom? Och så sätter han en snara runt halsen och ska dra det här rådjuret till bilen. Och jag bara, nej, stopp, så får du inte göra. Så jag tog upp det här och bar det i mina händer, i min famn, fram till bilen. För det var ju så vackert och jag hade ju fällt det här. Och... Först så tänkte jag så här, men det här kommer jag aldrig kunna äta eller göra någonting för att ja, men ibland så kan det vara en sån känsla. Men ända sedan den dagen så har jag sån otrolig respekt för skogen och för djuren. För mig så finns det inget bättre kött än vilt. För att det är ju ingen som föser in dem i djurtransporter, det är ingen som stressar dem, det är ingen som
som gör så att de mår dåligt eller har ihjäl dem på olika sätt eller att de skadas eller vad det nu skulle kunna vara. Utan här lever de i sin natur, i sitt hem, och så släcks livet väldigt, väldigt snabbt. Alltså vanlig ekologi, då tittar man ju oftast på en ganska liten yta och några få organismer eller biologisk mångfald på en liten yta. Landskap, då försöker man få in den här mänskliga aspekten, det vi ser som landskap. Att det är ett landskap som är varierat, det är inte bara en gräsmark isolerad, utan det handlar om, är gräsmarken omgiven av skog eller är det lövträd eller är det åkermark eller vilka människor bor där och vilka djur som rör sig i landskapet. Ja, det finns ju olika former av landskapsekologi, men liksom att människan är en del av naturen och inte bara en betraktare. Jägaren har ju fler normer som den följer än bara att ha kul eller maximera nyttan för egen del. Det finns ju normer och värden som rör viltvårdsaspekter. Så där handlar det om att värna naturen. Det handlar om att skydda arter. Skaffa klimatvänligt kött exempelvis. Men det kanske inte den andra sidan riktigt ser. Och detsamma gäller ju miljö- och veganrörelsen, där det ofta finns mycket mer vettiga argument och fler normer och principer än att bara värna några stackars djur. Man har ett klimatperspektiv som jägaren inte kanske är medveten om. Jag heter Peter Westman och jag är naturvårdschef här på Världsnaturfonden. I vårt perspektiv så är, kan man säga, viltvården en integrerad del i naturvård, va? Ja, där jakten har sin roll i landskapet. Jag fick jobb på en viltförvaltning i centrala Tanzania i mitten på 80-talet, vilket gjorde att jag fick vara med viltvårdarna väldigt mycket ute i fält. Speciellt när det gällde olika typer av skyddsjaktsärenden. En zebraflock gick in i majsfälten eller en elefantjord gick in och tog ner hela årets skörd. Va? Och då kallade man på viltvårdarna här för att liksom försöka lösa den akuta situationen. Va? Så jag fick så att säga en lite annorlunda ingång i det jaktliga än vad många andra kanske har fått. Va? Och om vi tar liksom den traditionella svenska älgjakten, så har ju den en väldigt viktig betydelse för naturvården i skogen. Jag menar, har vi väldigt mycket älg och inte förvaltar älgstammen på ett riktigt bra sätt, då får du stora betesskador, du får mindre löv i skogen, vilket i sin tur kan leda till negativa konsekvenser på annan biologisk mångfald. Och har du för lite stora betar i skogen, då får du en annan typ av problem. Så jag menar, hur man bedriver till exempel älgjakten eller förvaltningen av älg påverkar då naturvärden och naturvården i hela skogen. Va? Alltså, jag började egentligen jaga i ganska unga år här på gården. Det är så man uppfödd på landet med skogsbruk, så höll på att säga, så har man inget större val, det kommer med modersmjölken. Och så var jag nog lite kluven mellan alla motorsportsaktiviteter som jag höll på med och så, och jakt, och lite mjukhjärtad också, kanske inte precis tyckte om att jaga djur så. Utan det är någonting som har vuxit ikapp mig på äldre då. Jag var borta i väldigt många år och tävla, och sen efter att jag var färdig med det och kom hem så tog jag tag i skyttet framför allt, och med det så vart det mer och mer jakt, och nu så lägger jag merparten av min fritid egentligen på jakt. Ja, bara markerar vart gick det, syns förlåt kanske. För det är så, när man säger jakt till människa, så det enda människor tänker på det att man skjuter djur. Och jag har ju jobbat med
jordbruk, djur och natur hela mitt liv egentligen, av den anledningen att jag tycker om djur och natur. Och när man håller på med jakt så är det av samma anledning. Man försöker odla fram eller jobba och ta fram en frisk, stark djurstam i skogen och djur som man egentligen har en väldig respekt för. Så det handlar inte alls om folk tror om att man går ut i skogen och skjuter djur. Det är inte det som är jakt, utan jakten är ansvarstagandet och jobba med viltvård i huvudsak. Det är det vi lägger 9 av 10 timmar på. Jag ville bli reklamfotograf och åkte till London och gick som lärling i 4 år. Och insåg sen när jag bor i London att jag saknar den svenska naturen. Och det enda sättet för mig att verkligen komma ut i naturen, det var att jag jobbade som drevkar på såna här stora fasanjakter. Sen kan man ju tycka vad man vill om kommersiell fasanjakt, det är ju jättekonstigt. Men liksom, det handlade ju om att sköta häckar och se till att det fanns liksom skydd och träd och alla möjliga. Man lärde ju så jättemycket om naturen och fick väldigt starka liksom, bara det här att sitta ut en tidig morgon och bara lyssna på fågelsången. Och sen så kom jag hit, gick den här utbildningen och ville verkligen jobba med det här vardagslandskapet, inte bara de här pärlorna. Jakt är ju så mycket mer än att bara skjuta och bara vara ute i skogen. Det är också mycket som, det ligger väldigt mycket bakom för att vi ska ha en fungerande jakt. Min upplevelse är ju att många som jagar och att man är väldigt intresserad av att gynna sitt vilt, att man vill ha. Det ska finnas platser för dem att gömma sig och föröka sig naturligt, eller man till och med skapar platser för vinterfoder, att djur ska klara sig över vintern, men också det här att det ska finnas, som man kanske inte direkt tänker på, men att det ska finnas siktlinjer, man ska kunna skjuta, man röjer upp brynen, och i och med att man gör det så gynnar man ju då mina växter och fjärilar och insekter och småfåglar som inte alls är jaktbart vilt. Men det här att indirekt så sköter man det, och jag tror också att det finns ett genuint intresse att gå ut i naturen och uppleva den. Det är det jag är ute efter, att vilka är ute i naturen? Ja visst, vi stockholmare eller storstadsbor, vi har våra gångstråk, eller vi åker ut till någon naturreservat eller någon vacker plats. Men de som är ute i vardagslandskapet, det är ju bönder och oftast jägare. Liksom. Och ska vi vara lite självkritiska, vi som jobbar med naturvård, så skulle man kunna se att den traditionella svenska naturvården har varit väldigt mycket en top-down-rörelse. Va? Så här behöver naturvården jobba på ett helt annat sätt med dialog, erfarenhetsutbyte och tillsammans med de lokala aktörerna, lokala markägarna eller nyttjanderättsinnehavarna verkligen jobba i en dialogprocess. Om man bor som man gör nu och bor på sin egen mark och har en rätt nära relation till sin egen mark, så får man ju någon form av relation och respekt för de djur och den miljö man är i. Så är det ju. Och det är klart, om man kommer från ett område, kommer från stan eller någonstans där man inte håller på med något där, utan man är medbjuden som skytt, så någonstans, det är ju en skillnad mellan en jägare och en skytt. Så är det ju bara. Vi har en situation med en stark urbanisering där också så att säga, jakten kanske i vissa delar av Sverige ändå ändrar karaktär. Va? Från en
allmogejakt, om man använder det uttrycket, med lokalt folk som verkligen har lokal kunskap, känner viltet, känner sina områden, kan det lokala samhället, det lokala sammanhanget, mot en jakt som kanske är lite mer hit and run. Man kommer ut, löser ett jaktkort, bedriver jakt under 24 timmar och sen åker man hem. Och det här är liksom en aspekt, att jakten utvecklas eller liksom tar en annan inriktning där man får vara lite försiktig, så att säga. Att är man inte en del i den, så att säga, långsiktiga förvaltningen av den viltresurs man jagar på, så kan ju det liksom dra iväg i en oönskad riktning. Va? När jag är ute på min jakt så ställs jag inför en mängd faktorer som jag ska ta hänsyn till. Avstånd, kan jag skjuta på djuret eller rätt djur. I början av säsongen så gör man ju en uppskattning, hur mycket djur har vi på mark, vad klarar vi av att skjuta, vill vi öka eller vill vi minska stammarna. Utefter det så lägger man upp en avskjutningsplan. Om man ska skjuta mer eller mindre hondjur för att öka eller minska stammarna till exempel. Jägarskolan är upplagd på ett vis där vi har en teoretisk del som vi måste klara för att klara en praktisk del. När vi har klarat den teoretiska delen så åker man till skjutbanan och börjar övningsskjuta. Då har vi en del av skjuter lerduvor. Då ska vi klara av att skjuta 4 av 6 lerduvor som flyger från oss. När vi har gjort det kan vi gå över och skjuta lite markmål. Då har vi 2 plåtfigurer som kommer från räls 20 meter från oss. Då ska vi skjuta 2 skott på de där A-figurerna eller man har, och få in 8 hagel i en papperslapp på båda hållen. Har man klart det så har vi kulskyttet kvar, och då är det precisionsskytte som man skjuter från en bänk, och sen har vi precisionsskytte från stolpe. Man ska klara av att skjuta och man ska samla skotten inom en viss radie. Till att avsluta med är det klass 1-provet kvar, och då skjuter vi på en löpande älgen. Man kan få in alla 4 skotten som man skjuter på en serie innanför hjärt- och lungområdet på en älg. Jag har ju härifrån till dit. Varför det är så viktigt är ju just för att inte få några skadeskjutningar och onödigt lidande på vilt när man väl är ute och jagar. Utan det är bättre att spendera några timmar extra på skjutbanan eller på en simulator så att den inte gör fel. Där man vet sina begränsningar själv och vet när man kan skjuta och inte kan skjuta och avstår då från skott när man känner att man inte kan. Så det vi gör nu, det är en grande finale på skjututbildningen. Och nu väver vi ihop detta så kommer alla elever att få göra ett jaktmoment. När vi skjuter på vårt levande vilt så vill vi förkorta lidandet så snabbt som möjligt. Därav så vill vi få in det i det vitala träffområdet. Vitala träffområdet är alltså lungor, hjärta. Nej, men jag försöker ju tänka på att jag chansar aldrig på, om jag skjuter på ett vilt. Och det innebär att jag skjuter inte på när jag liksom springer, om den inte är påskjuten. Regel nummer 1 är att aldrig rikta geväret mot någon. Man alltid uppåt eller mot målet om man är på en skjutbana. Och så fort man lämnar skjutplatsen så ska slutstycket vara öppet. Alltså jag har ju skjutit, som jag har tävlat i skidskytte, så har jag skjutit så otroligt många tusen skott. Men från början så är det ju det att man måste göra lika varje gång. När det kommer ett vilt eller en älg, som de är otroligt varse, man måste ju smyga eller göra det väldigt snabbt. Och då är det ju, har man då inte tränat på det här, så tar man upp gevär och så hamnar det på en halvtaskig anläggning. Och sen, ja, då kan det ju få konsekvenser. Men har man gjort det där många, många gånger så sitter ryggmärgen upp, en bra anläggning, och då ska man egentligen kunna skjuta på en gång. På något vis, det kanske låter
ja, lite konstlat sådär, men för mig är det nästan lika häftigt att bara få se en älg än att få skjuta den. Eller ett vilt överhuvudtaget när man är ute. Det är liksom själva upplevelsen är ju lika viktig för mig som att få skjuta, faktiskt. En duktig skytt i jaktsammanhang skulle jag vilja säga en säker skytt. Som skjuter i de enkla lägena som man vet att man kommer klara av. Då är man en duktig jägare i min värld. Ja du, vart jag lärde mig att jaga. Det var väl först och främst farsan som jag fick följa med. Han har lärt mig det absolut mesta, tror jag. Och liksom lärt mig hur brunnsgropar ser ut och vilka spår som är färska och inte färska. Och sen har jag lärt mig väldigt mycket från morfar och farfar. Och, så det är sånt där som man lär sig av erfarenhet. Men sen har jag ju gått på Forshagaakademin, jakt och viltvård, gymnasiet också. Det lärde man sig också en hel del, men en lär sig mer när den går i skogen än när den sitter i min skolbänk. Jag vill säga, den praktiska viltkunskapen är otroligt viktig. Och man kan se några sådana exempel även i Sverige på hur mycket kunskap har försvunnit när jaktformer har förändrats eller helt upphört. Va? Du var innanför inre gärde där. Gick du in där? Nej, jag gick inte. Du skulle, för där är väldigt trafik. Mm. Om du går den vägen då. Ja. Och så när du ner så är det en liten sån där. Du måste kunna deras beteenden. Du måste förstå hur de rör sig, tänker. Barnen är med väldigt mycket. Det är såklart en förutsättning för att jag ska kunna vara ute mycket nu när de är små. Och kolla på spår och titta på bajsar. Det tror jag alla barn tycker är roligt. Och det finns ju bär på hösten att äta och svampar. Det är jag inte speciellt bra på, men vi har faktiskt köpt en svampbok som vi försöker kolla. Så det finns mycket att lära sig. Ja, jag tog ju jägarexamen när jag var 18. Och nu blir jag ju 37, tror jag. Så det är några år sedan. Jag tyckte att det var jätteintressant. Jag tycker att alla som är intresserade av djur och natur skulle kunna gå den där. Alltså, även om man inte vill jaga så får man lära sig väldigt mycket. Och sen har jag som sagt gått viltbiologi också. För att fördjupa mig, ja, men, i olika djur. Ja, den var ju på distans. Och så träffades vi en helg i månaden i Norrbyskär. Och då var det olika forskare egentligen på olika vildslag. Vi hade en här med rovdjur och en här med hare och skogsfågel. Ja. Ja, korv. De är snart färdiga. Och det var om skog och våtmarkslutter och sånt som var vanligt här förr. Det var faktiskt riktigt bra. Mycket lärorikt. Den här? Ja. Älgen? Den. Ja. Vi kan ta alla de här. Älg. Jo, älg. Förlåt älgen, Henry. Bra. Vilken är haren, Spice? De tittade vi på i skogen igår. Det där är haren. Det är alltid saker man undrar när man är ute. Även om jag nu har jagat länge och varit ute mycket så stöter man ofta på någonting spännande. Om vi tar till exempel säljakten, för att bedriva den jakten så behövdes det ju en otrolig lokal kunskap och traditionell kunskap. Hur isförhållandena var, hur man kan färdas över skruvis. Väldigt mycket av den kunskapen, den försvann ju med de sista jägarna som bedrev den här typen av jakt ute på isarna. Och till den jakten är också då knuten helt annan kunskap. Jag menar, hur du tog om hand om sälen,
hur du kokar tran, hur du fixar sälolja, hur du bereder skinnen, hur du syr om dem till skor eller handskar eller vad det nu var. Va? Så när en jaktform försvinner, så försvinner också en väldig massa traditionell kunskap. Va? Har jag diskuterat en del då om det här bökandet från vildsvinen skulle kunna orsaka några skador på skogen. Och man har då diskuterat om det skulle kunna vara så att när vildsvinen bökar av de här rötterna, om det kommer in rotröta i dem. Där har man undersökt nere på kontinenten. Det finns ingen som har visat att det skulle gå mer rotröta i ett bestånd för att man har haft vildsvin som bökar i. Däremot kan det ju vara så att vildsvinen bökar upp planterade planter. Så på det sättet så kan de delvis då påverka skogsbruket. Samtidigt så äter de en del av skadinsekterna som snytbaggar, så att det är inte säkert att det är negativt för skogsbruket bara för det. Blåbärsris är ett jätteviktigt foder för mycket av viltet. Blåbärsris äts av rådjur, dovilt, kronvilt och även älg faktiskt vintertid, om det inte är för mycket snö. Och där har man sett tydligt att där det finns mycket bärris, framförallt blåbärsris och ljung, där får man då mindre skador på skogen. Det är också väldigt meditativt. Man kommer ju ut, det är helt stilla, det är helt lugn. Det är bara tyst, du hör bara liksom vinden, du hör fåglarna. Och så någonstans så hör jag ett prassel, då vet du, nu är det en djur någonstans. Så att även nu när jag är ute med barnen och plockar svamp i skogen i närheten av där vi bor, så har man alltid ett öga och ett öra till det som händer, och alltså ljudet och rörelserna i skogen på ett helt annat sätt. Björn Ek heter jag, 45 år, jakthundsansvarig på Svenska Kennelklubben. Många tror att jakt handlar bara om att skjuta vilt, men det, jagar man med hund och har fått upp det intresset, så är det hundens arbete övergår allt vad gäller att skjuta vilt. Jag är de mest minnesvärda jakterna för min del, det är när min hund har gjort ett bra arbete och jag inte har kommit till skott. Jakthundens roll är ju att lokalisera viltet för jägaren, framförallt. Sen om det är en drivande hund eller en ställande hund, är lite olika arbetssätt, men det fundamentala är ju att hjälpa ägaren att hitta viltet. Våra hundar idag är kompanjoner ute i jakten på olika sätt. Det här som vi arbetar med idag med Target, att hunden ska markera någonting. De har ju sina uppgifter. De är bra att ha sina uppgifter. Tränar man mycket med inkallning och kontakt. Och de får en positiv bild av oss. Att vi är ett redskap för dem. Då blir det ju en helt annan grej i jakten också. Alltså då gör vi det tillsammans. Ett samarbete helt enkelt. Sen så är de ju i grund och botten alltid familjemedlemmar. Så vi har skiljer sig lite idag jämfört med från förr. Drivande hund har ju till främsta uppgift att sätta viltet i rörelse. De drivande raser vi använt i Sverige sedan lång tid tillbaka, det är ju drever och tax och beagle, basset framförallt. Här har vi en tax som jag använder till rådjursjakt. Den har väldigt korta ben, vilket gör att den har väldigt lagom tempo på rådjuren när den driver den. Djuren ska absolut inte bli stressade. Det ska inte bli någon risk att hundarna kommer i kapp. Djuret ska ju höra på ett avstånd att det kommer ett skall, och då ska den välja att gå därifrån helt enkelt. Det här är en drever. De heter ju alltså i grund och botten Westfälische Dachsbracke. Men de fick sitt svenska namn 1944. Mycket bra hund. Skulle jag bara få välja en hundras och ha en enda hund, då skulle jag ha en sån här, en drever. Mycket effektiv jakthund. Vi har väl egentligen historiskt mest jagat då, framförallt har vi jagat rådjur med drever. Det är någonting vi har gjort i rätt, min bror har ägnat hela livet åt i stort sett. Och anledningen till att vi håller på med drever, den jakt som vi tycker är rolig. Den stressar inte rådjuren något speciellt, det går ganska lugnt och fint. Och
också en trevlig hundras att lyssna på i skogen. Den här har väldigt bra skall, tätt skall. Det ska vara tätt skall för då buktar det vilda. Och en bra hörbarhet. Får gärna skära igenom så här som det gör på denna. En ställande hund har ju andra egenskaper. Den jagar ju också lös ifrån föraren. Och då har det arbetssättet att den finner viltet. Det är oftast en älg eller vildsvin eller björn. Att den lokaliserar viltet och angriper det sakta, försiktigt och börjar ge skall. Och viltet, så länge det inte har känt människolukt, så känner de sig rätt så trygga med det. Stanna kvar. Hunden bör avge mer och mer skall. Och då säger man att hunden ställer viltet och med hjälp av skallet och så närmar sig jägaren, naturligtvis med hjälp av skydd av vinden och allting sånt. Men den hjälper föraren att lokalisera viltet och så den kommer till skott. Det började inte med hundar egentligen första åren, men det var fascinerande ändå att se det här samspel hundar. Jägare. Och sen när vi skaffade hundar så var ju det var ju liksom nästan hela grejen. Det var ju det här att vara med från början med en valp. All hundträning. Vi la jättemycket tid på vår första hund. Tillsammans med andra. Då man gick på sådana här hundskola höll jag på att säga. Men ja, så det låg jättemycket träning bakom. Så man fick ju en otrolig kontakt med hunden, samarbetet. Och sen innan man kom ut i skogen och får jaga. Skillnaden mellan jakthundar och vanliga hundar är ju främst det är ju egenskaperna som är framavlade. Jakthundarna har ju egenskaper som jaktlust, sök, förföljande, skall. Sådana saker som inte är så viktigt för en sällskapshund. Där har man ju i princip stannat av den biten. Jag skulle vilja påstå att hunden är en förutsättning för jakt i Sverige. Ska man bara gå ut och sätta sig i skogen med en bössa så skulle det inte hända så mycket. Vi har ju trots allt ett krav på oss från allmänhet och myndigheter att visst många vilt måste skjutas varje år för att få bukt med skogsskador och skador på gröda, olyckor i trafiken och dylikt, så att vi har en uppgift att fylla. Äldsta rasen vi har, det är ju spetshunden. De har man ju konstaterat funnits i människans tjänst sedan inlandsisen försvann, alltså 8-10 000 år sedan. Man har hittat hundar i gravar. Man värnade verkligen om hunden och de begravdes med sina ägare. Det är ganska unikt. I Sverige har vi traditionen att vi jagar ju oftast med en hund i taget. Medan man i Europa har en helt annan tradition. Där man kanske jagar och släpper hundar i pack, alltså flera stycken samtidigt. Det är ju ingenting som vi tycker är etiskt här uppe i norr i alla fall. Annars är det ju frihet under ansvar som gäller, så att det här är ju väldigt viktigt att vi lyckas sköta och hålla. Och inte importerar jaktmetoder som man har i andra övriga Europa, utan här uppe har vi ett helt annat vilt. Vi har andra inhemska hundraser som är avlade för att jaga det vilt vi har. Och varken älg, rådjur eller någonting annat mår bra av att jagas av flera hundar som driver dem runt i timmatals. Utan det måste vi aktas för här i landet om vi ska fortsätta ha vår generösa lagstiftning kvar. Jag tror det största som vi jägare behöver bli bättre på är att visa oss och visa vad vi står för. Berätta vad vi gör för allmänheten. Jag kan nästan ibland i vissa sammanhang vara rädd för att säga att jag är jägare för att det är så mycket fördomar. Och för att folk då när jag berättar det inte har tid och orkar lyssna på hur det faktiskt är. Fördomar och brist på kunskaper är ju ofta att någon som inte jagar har berättat hur det går till. Eller någon som jagar och är väldigt extrem i sina tankar. Har de hört och då har de, ja då bara går de ifrån vad den säger och kan inte lyssna på någon annan som kanske vet mer eller har andra åsikter.
Alltså det här är ju något som jag under min utbildning och efteråt har diskuterat mycket. Jag gick ju en utbildning där det var väldigt många som tycker jakt är problematiskt för att man dödar djur. Och jag kan ju se att visst, jag gillar inte alla aspekter av jakt. Och jag kan förstå att folk inte vill döda djur eller äta döda djur. Det respekterar jag. Men ur mitt eget perspektiv så handlar det mycket om den här naturvårdande biten. Att sen naturvården vaknade någon gång för 100 år sedan så var det ju många, det var ju jägare. Folk som jag tänker på Peter Scott i England och de här som började som jägare och slutade som naturvårdare. Att de såg den här naturvårdande egenskapen att gynna en biologisk mångfald, gynna vilt, gynna fåglar som en del av jakten. Och sen så en del vände sig mot det. Men vi behöver nog både och. Eller vi behöver liksom en respekt för varandra. Det tror jag att det är viktiga. Och jag tror att naturvården, den som är väldigt anti-jakt, det är ju inte alla heller, kan lära sig att det är många. Alla jägare är inte, det är inte svart eller vitt. Alla jägare är inte dumma. Det är många som inte bara är ute efter att döda så många djur som möjligt utan att sköta det här landskapet. Att den här dödandet av djuret är en ganska liten del av själva jakten.